Michel Teloa i Cheto Pego, önskad av Anna-Marie ifrån Lund, som ska åka till på solsemester Algarvekusten 7-14 juni. Yep. Det är 4 tjejer, varav 3 singlar, och de efterlyser singelkillar att hänga med, tror jag. Singla tjejer söker. Så att ni hör av er till morgonpasset i P3 om ni är ett killgäng som vill ha a good time. Ja, moderately good time. Inte för good, men lite good. Och kom ihåg också att ni måste vara beredda på att ge bort ert förstfödda barn då. I alla fall om det blir Anna-Marias. Ja, ja, det där ser vi fram emot. Ni kan önska låtar på vår hemsida sverigesradio.se/p3. Om ni har liknande önskemål, eller ja, ni bakar ihop vad ni vill i det här önskandet. Varför inte lite matchmaking inför sommaren liksom? Absolut, vi tycker det är väldigt kul faktiskt. Det måste ju inte resultera i ett barn som ni sen ger bort. Nej, inte i alla fall, men det här fallet. Ja, precis, nu blev det så här, men annars är det ganska fritt fram att hur man väljer att skriva i sin motivering. Alltså det här är ju faktiskt superintressant, för det här är ju något vi måste hålla koll på och följa upp sen efter sommaren. Verkligen. Vi har ju uppföljningsnatsin som kommer att påminna oss sen ifall vi råkar. Ja. Så att det här är en sån grej. Ja, och imorgon blir det lökexperiment, för det är några som hört av sig. Ja, det är några som... Okej, för att har inte du sagt det ganska länge, eller? Jo, men vi gjorde det förra veckan, men det blev en felaktig lök. Det blev ju något fel. Sen skulle vi göra dagen efter, men sen gjorde vi inte det av någon anledning som jag inte minns. Inte. Nej, vi orkade inte bara. Ska vi forska idag? Nej. Är osugen på det. Nej. Ja, men så imorgon. Imorgon. Research för du har Tuesday. Ju hela kittet och kläderna, maskerna, skyddsglasögonen, tutti banutti. Jag har nästan glömt vad experimentet gick ut på. Hacka lök, ja. Utan att få tårar i ögonen. Förlåt. Ja, förlåt, men apropå kärlek. Hej gänget, apropå leta dejter via morgonpasset, så vill jag meddela att jag och Erika fortfarande tillsammans och numera bor ihop efter 3 år sedan kärlekspasset. Oh. Hoppas det går lika bra för de andra som för oss. Kram på er. Ja, det var ett love couple. Kärlekspasset 2011, det är ju grymt alltså. Ser ni? Morgonpasset. Det där är det funkar. Främsta merit. Faktiskt. Glatt. Och tydligen är det någon som har redan lagt upp en bild och skriver: semestern kirrad, 7-14 juni i Portugal, hashtag yeah. Och det är Filip som har skrivit det och tagit en nipple pic på sig själv. Ja, hurra, nu drar det igång här. Du kanske vill revidera den bilden, Filip. Den ser lite obehaglig ut.
Shakira och Rihanna med Can't Remember to Forget You i morgonpasset i P3. Ja, ja, jag höll bara med dig. Okej, okay. I så fall så har ni pratat om den här städaren som hittade pengar? Va? Nej. Nej. Eller, va? Jo, fast det var väl länge sedan. Nej, nu är det... Är det en till? En till? Nej, det vet jag inte. Var det i Australien? Nej. Det kommer jag inte ihåg. Men, alltså, men har ni pratat om det typ igår? Nej. För jag upplever det som att det är en ganska ny... Okay. Men det här är också så... Det här är en sån grej som vi återkommer till. För att det händer ju ofta att folk hittar en påse med pengar i skogen. Ni vet den. Och så börjar man själv säga, vad skulle man göra om man... Och man skulle till polisen officiellt. Ja, eller smussla undan dem. Det var alltså en städerska som hade hittat två typ trisslotter som var skrapade men som inte hade hämtat ut svinn som var typ 25 miljoner. Ah, okej, men då är det här en annan historia. Okej, okay. För det här är i Australien och det är Chamindo Armanching som är städare på en flygplats va? Han städade toaletter och hittade mängder av 150 dollar sedlar i papperskorgen. På en handikapptoalett står det i Melbourne. En av sedlarna hade till och med tryckt ner i själva toalettstolen. Och han då gjorde the right thing. Han tog alltihopa till polisen. My God. Det var 100 000 dollar som låg cash. Cash. Som man hittar i toaletten. I papperskorgen och en var liksom. Vem är den här nådna människan? Men då är det någon som inte vill ha pengarna ju. Ja, alltså det här, bara det att han liksom var så ärlig har fått uppmärksamhet såklart. Uh-huh. Och sen händer det här. 3 år har gått sedan det här skedde och ingen har hört av sig för att hämta pengarna. No shit. Vilket gör att Chamindo får behålla 81 597 av de 100 000 dollar han hittade. Resten tas om hand av staten. Men den ärlighet som han visade måste belönas, tycker man. Så han fick alltså nästan 82 000 av de här dollar. Ja, är det amerikanska dollar eller? Men det är ju Australien det här. Okay. Australiska dollar, ungefär 600 000 kronor är det allt som allt han fick. Nej, vilken fin Robert. Och det var domaren i fallet som var så här, när man är så där ärlig, då ska man fan få något för det. No shit. Chamindo säger, jag har en otrolig tur, jag kommer inte att slösa bort dem. Cool. Och han studerar IT i Nya Zeeland och har liksom extra städat, hittat det här, varit ärlig och får tillbaka mycket om man säger så. För det som händer, det är därför vi alltid hamnar i att man skulle gömma pengarna under sängen hemma och så här, för att om man lämnar in dem så får man ju och sen bara alltid ha kontanter på fickan. Ja. För mycket också. Men man får ju aldrig, en hittelön är ju oftast ingenting. Nope. Det är inte som att du liksom får pengarna förutom i det här fallet där han faktigt fick nästan alltihopa. Men alltså jag tycker tre år senare han spolar bara, hänger du med ut ikväll? Han bara, nej, kan kom tre? Alltså, I'm waiting for something soon. Jag tänker mig att det måste ha kommit som en sån överraskning. Han lämnar in det, han lite grann glömmer bort det. Tre år senare bara, vi har bestämt att du ska få 82 000 av de här. För att du var så ärlig. Alltså vad underbart, gud vad underbart. Ändå alltså. Glatt och helt rätt på något men sätt. Också när man tänker någon som städar, som så här, det är ju inte världens roligaste jobb. Nej. Och det är inte bra betalt. Då kan man känna så här, det är meningen att du ska hitta de här pengarna. Ja. Så att du ska ta dem och ha dem. Och så lämnar man liksom ändå in. Och så bara här alltihopa lämnar ni in. Nu skäms jättemånga människor som har hittat pengar och bara... Jag tror inte det är så jättemånga. Alla dessa tusentals rika personer som har hittat pengar på toa. Nu sitter Kamprad och bara, fan. Ja, pinsamt. Borde lämnat in dem. Men vad glad man blir när man hittar... Ja, alltså, jag menar, hittar man en hundralapp? Alltså, det är ju så mycket mer värd än en 100 spänn på kontot. Ja. När man sa, vad roligt det är att hitta pengar. Ja, jättekul. Jag har ju fortfarande kvar en tusenlapp som... Har du hittat en tusenlapp? Nej, jag hittade inte en tusenlapp, jag fick en. Men då var det så här, wow, den här tänker jag aldrig någonsin. Jag fick det i present och då var det så här, men den här kom aldrig. Nej, men varför det? Vad knasigt, vem fick du den av? Jag fick den från min mamma typ. Men vad gulligt. Ja, då är det så här, nej. Men jag har också vuxit upp med att man ska inte ge bort saker som man får. I det här fallet så hade jag hittat 100 000 dollar cash. Tänker jag, om någon har slängt det så får ju jag dem. Kommer aldrig ge bort dem. Nej. Skulle antagligen ramat in det och haft det fint på väggen. Aldrig spenderat pengarna. Nej. Det kan jag lova er. Verkligen. Man ser på ditt ansikte att du talar sanning.
Svensk Joy med Riptide. Det är ju ganska glada nyheter för Anna-Marie och hennes kompisar som ska åka till Algarvekusten. För hon efterlyste singelkillar och nu började droppa in. Är det sant? Lite sms och mail. Eller hur? Johan Absolut. Och Lisse skriver, lyckan är fullkomlig. Vi bokade biljetterna i fredags. Vi kommer att befinna oss i Portugal de nämnda datumen och har även haffat en lokal ciceron som ska visa oss landet. Lissabon kommer att vara vår hemmahamn och vi hade gärna bjudit dem på vin och sällskap. Det här är ju en kontakt att förmedla. Det är i alla fall två stycken snubbar då. Då behöver vi en tredje. Ja, men det är någon till, som har skickat in här också. Hej ni sköna, jag ska till Algarvekusten den 1-11 juni tillsammans med två tjejkompisar. Min sambo och hans tre ursnygga manliga singelkompisar. Oh, tjejerna är mer än välkomna att besöka hos oss i vårt helt fantastiska villa. Jaha, de har en villa där. Oh. Och vi har hyrt på lite grill och poolparty. Nej men gud! Det här var ju väldigt glada nyheter. Jag slog nu så pandan alltså. Föll. Två kontakter till Anna-Marie. Det är fantastiskt. Ja. Vi skickar vidare. Ja, det här, alltså shit, vi kommer ju få ett barn. Har vi tänkt igenom det överhuvudtaget? Nej, men vadå? Nej, men det gör man väl sällan. Det är väl något som... Nej, det är man kan inte planera inför ett barn. Man bara accepterar när det händer. Det är bara att åka med, helt enkelt. Nu vet vi att det troligtvis kommer att hända och så är det bara förberedat sig när det väl. Då vill jag bara säga det som du brukar säga till mig om morgonpasset nu ska få ett barn. Mm. Så kan vi tänka, ägna en tanke åt hur det gick när vi hade ett akvarium. Men det är ju inte samma sak. Barn är mycket gulliga. Men vadå, vi lämnar väl inte barnet här? Vi tar det med oss den. Jag kan bara säga att vi var så här, åh, husdjur, kul, ett akvarium. Men det var inte ändå en lyckad... Till vårat försvar så var det ändå så att vi sände inte varje dag då, när vi hade akvariet. Nej, det var inte 7 dagar i veckan. Nej. Till fredag. Nu skulle vi kunna hantera ett akvarie. Jag tror som sagt, absolut det är skulle kunna, det är alltid någon som är här. Ja, precis. Det är fler föräldrar. Ja, absolut. Ja, jag bara säger att vi har inte vårat track record. Det är inte bra när det handlar om omhändertagande. Men ett grejer. Barn, du har rätt. Hon lever. Ja. Så. Men det är ju liksom... Det, ja. Jörgen har också. Jörgen har några kattung. De lever. Ja. Jag lever. David lever. För det, det var väl egentligen var det väl ditt... Alltså var inte största ansvaret på dig. Med fisk med akvariet. Det var jag och Kasper som var vår webbredaktör. Det gick inte. Jo, det gick förutom att vi var borta hela sommaren. Men alltså, kolla. Om vi får någons barn, vi kommer ju inte lämna kvar ungen över sommaren förutsatt att den inte är typ 9-10 år gammal och kan laga mat själv. Mm. Men fram tills dess, med hela tiden. Ja, nej okej. Okay. Nej, men det kanske löser sig då. Ja, men som sagt, det är inte något man planerar inför, men när det väl händer så anpassar vi oss. Då får vi försöka step up, så att säga. Gud, vad spännande. Alltså. Vilket tjafs det kommer bli om namn. Morgonpasset ska den heta. Ja, självklart. Vad annars? Are you here for business or pleasure, Miss Morgonpasset?
Allo Black med The Man i morgonpasset i P3. Där vi... Oj, jag råkade klicka jättekonstigt. Där vi förmedlar kontakter. Vi... Kärlekspasset är tillbaks. Vi har ju faktiskt lyckats med det några gånger. Och den här gången när Anna-Marie letar singelkillar till sin solsemester. Alltså hon har ju tjejgäng med sig också. Så verkar det gå ganska bra faktiskt eftersom folk hör av sig. Mm. Det är rätt många, men det är också folk som har hakat upp sig på det här med hitta pengar. Okej, okay. Ja just det, ja, det pratade vi också om. Det pratade vi om liksom, den här städaren som hade hittat massa pengar och lämnade dem till polisen. Mm. Som man ska göra. Som man ska göra. Självklart. Ja. Men är det olagligt att behålla dem? Ja. Alltså när det är så aning. Mycket, jag tror att det handlar om en, ja, när det, ja, det är så mycket pengar så måste man lämna in dem. Ja. Mm. Egentligen tror jag att det är så att man också ska lämna in en 500-ring liksom. Men jag tror inte att allt det är väldigt svårt att bli. Ja. Men okay. Vem gör det? Nej, det tror jag inte. Sen att hitta en plånbok med en 500-ring i, det är ju en annan sak. Men alltså hitta en anonym 500-lapp, ja, då är den faktiskt din. En 500-lapp som inte känner någon. Som ligger ensam på gatan. Är det klart att man får förbarma sig? Ja. Det är klart. Men var folk arga på att nej, han hade arga. Lämnat in? Nej, det var de inte, utan de hade mer liknande historier. Jaha, okej. Igår var jag en vän och handlade och klagade efteråt. En kompis klagade efteråt på att köttfärsen var så dyr. Och när vi kom ut ur affären så hittade han en 500-lapp på gatan. Jag sa, där får du för att du är så snål. Kram, Nea. Ja, det var ju lite konstig logik på något sätt. Ja, det var det. Jo, men glatt för den som hittade en 500-ring. Ja, det är någon annan som har hört av... Ja. Ja, nej. Okej. Apropå att hitta pengar så hittade jag en 500-ring på centralstationen i Uppsala runt julafton i år. Jag gav den till en gammal gubbe som spelade dragspel. Han var riktigt glad och jag hoppades att få någonting fint av tomten. Men nej, fick inget speciellt julklapp, men gubben var glad i alla fall. Ja, man bara, karma kommer att ge mig något jättefint. Ja, nej. Men det kan ju ta 3 år tänk också. Tänk ändå, jag fattar, men också godheten i... För det är ju så, man blir lycklig av att hjälpa andra. Liksom. Mm. Sen är det ju så här, att ge... 150 000 till någon som spelar dragspel och sen inte får något för det. Det kanske inte är... Men det är ändå lite fint att han fick det. Man står där och spelar dragspel så kanske man behöver 500 mer än... No shit. Ja, men det var jättegulligt ju. Mm. Du kan få en... Det skulle heller inte alla göra. Men jag skulle... Om jag såg någon hitta en 500 skulle jag lätt börja ställa mig direkt och börja spela dragspel. Men är det nog? Nej, jag är mustasch! Vad fan är det så mycket sjukhustrosor med dig för? Eller kalsonger? Varför är det så mycket sjukhuskalsonger? Är det inte Nor? I sjukhuskalsonger läser vi med dragspel. Det går bra nu, kompis, det går bra nu. Att göra vad som helst. 500. Shit, det måste gå hem till mitt dragspel. Fan, jag har ju dragspel, jag spelar luftdragspel. Men Nor. Mustasch. Obviously inte jag. Roligt. Ja, den vill man inte hamna. Nej, verkligen inte den dagen. Då får vi ha någon slags intervention med dig, tror jag. Men då behöver du sluta med den där lösmustaschen och hamna på konstiga ställen. Åh gud. Tänk om någon hade 500 spänn. Underbart. Älskar ihopknytningen i det här programmet, måste jag säga, utan att säga mer än så. We've not yet.
med team. Nu ska P3 tas över av Sofie Nustad och så blir det P3 Nyheter också. Och då är det Karro som tar hand om oss.